Hejsan allihopa! Palle Peter här. Som ni förmodligen har hört så ska jag alltså starta en liten videoblogg där jag kommer med lite tips och tricks angående träning och kost och hälsa. Jag ska börja med att visa några övningar som jag tycker är helt fantastiska och som alla borde ha med i sitt träningsprogram. Jag ska hämta en hantel, ett ögonblick. Det är dag 3 av fångenskap. Jag har alltså fastnat i badrummet. Jag överlever på vatten. Jag har vatten, det är bra. Och använda tops från soporna. Det är inte mycket näring. Jag är ganska sliten. Men jag klarar mig. Det har nu gått 5 dagar sedan jag blev instängd här. Och jag mår inte helt hundra längre, det gör jag inte. Vattnet från handfatet är kontaminerat av min egen avföring. Jag har insett att jag inte är ensam i det här rummet. Vi har kackerlackor. Vi har kackerlackor, vi har möss. De kryper på mig på natten. Jag försöker sova, men jag har en lösning. Det går bra, jag har en lösning. Jag har kamouflerat mig. Jag ska fixa det. Jag måste bara tänka lite mer som Rambo tänker. Alltså, jag kan klara det här. Jag ska ta mig ur det här. Jag måste bara ha en plan. Så ska det gå. Jag tror att det här ska funka, för jag vet att människor har överlevt konstigare saker förut, så att det här ska gå. Jag menar, många människor har klarat konstiga saker förut. Behöver inte göra en människa galen för det. Jag menar, jag klarar mig, jag mår bra här, jag frodas. Jag har hittat en källa för näring. Mögelsvamparna uppe i hörnet. Man kan äta svamp, eller hur? Man kan äta svamp. Människor överlever på svamp, det finns ju näring i svamp, eller? Jag vet inte om det är hallucinationer eller om det är... Jag måste... Jag går i alla fall inte ner på golvet. Det gör jag inte. Det är ju där... Nej, det är allt för mycket djur där nere. Det är allt för mycket djur. De är inte bara på marken, de är... Det är fladdermöss överallt. De försöker ta mig, de försöker gripa tag. Jag har nu accepterat min situation. Jag har insett att jag är bortom räddning. Jag är väldigt tacksam över att Madde har lagt sin morgonrock på golvet. Jag kommer somna in. Det har varit ett bra liv så här långt. Ja. Vad fan, Palle? Hur länge har du varit här? Vad fan? Hur fick du upp dörren? Dörren öppnas inåt.